Nästa, då har vi A där. Vi har den här. Igen då. A upphöjt till x genom A upphöjt till y är lika med A upphöjt till x minus y. Så vi använder det. A, inte a. 2 upphöjt till negativ 1,5 subtraherar med 2,5. Då har vi negativ. Är lika med, menar jag. 2 upphöjt till negativ, vad blir det? 4. Och vi har den här, a upphöjt till negativ x är lika med 1 genom a upphöjt till x. Så vi gör likadant här också. 1 genom 2 upphöjt till 4. Så det är ju 1 genom 16. 2 upphöjt till 4 är 16, eller 0,0625. Har jag haft innan, så jag kommer ihåg fortfarande. B. Då har jag den här. A upphöjt till x, parentes upphöjt till y. Då multiplicerar vi istället exponenterna. Så har vi 3 upphöjt till 1,5 multiplicerar med 4. Och det är ju 3 upphöjt till 6. Och 3 upphöjt till 6 är, det kan man fråga sig. 3 upphöjt till 6 är 729. Jag har använt min räknare. C, samma där. Så har vi 7 upphöjt till 5 upphöjt till 1 femtedel. Och det har vi 7 upphöjt till 5 multiplicerar med 1 femtedel. Och det är ju 1. 5 genom 5 blir det. Så har vi 7 upphöjt till 1 om ni vill. Men man behöver inte skriva om det är upphöjt till 1. D är samma som det första som vi har haft innan. Så har vi 16 upphöjt till negativ 1,7. Subtraherar med negativ 1,2. Så har vi 16 upphöjt till negativ 1,7 plus 1,2. Så har vi 16 upphöjt till, vad blir det? Negativ 0,4. Nej, 0,6. Ja, förlåt. 0,5 är det. Ja, jag vet inte varför. Så har vi. Vi har den här nu då. Har vi 1 genom 16 upphöjt till 0,5. Ja, jag skriver 0,5. Och sen det här är 1 genom 16 en halv. Och vi sa innan så här. A upphöjt till 1 genom 1 är lika med A upphöjt. Roten ur av A. En roten ur av A. Så har vi en halv. Vi kan göra på det här sättet också. 1 genom 16 är ju 4 upphöjt till 2. Upphöjt till en halv. Det kan vi göra på det sättet också. Så har vi 1 genom 4 upphöjt till 2 multiplicerar med en halv. Så har vi en fjärdedel där då. Eller så här gör ni. Därför är det en halv, så 1 genom roten ur 16. Och det är också en fjärdedel. Ja, just det. 0,25 ska det vara där också. 0,25.